Ja, det är underbart. Det var härligt. Nu börjar man höra trycket här i bakgrunden också. MFF-supportarna jobbar upp sången. När vi ändå har dig på tråden, lite stickspår. Vad är din bild av John Guidetti och Celta Vigo? Hur har hans första tid varit i Spanien? Ja, han är ju otroligt älskad i Vigo. Jag var nere i Vigo förra månaden och alla snackar om Guidetti. Det spelas Guidetti-låten överallt. Men sen har han inte fått så mycket speltiden, men han är fortfarande väldigt uppskattad av tränaren som har uttryckt att han vill spela Guidetti mer. Problemet har egentligen varit att man har en så otroligt bra anfallstio i Oriana, Aspas och Nolito. Och det är liksom svårt att rubba och sätta in John där. Men utan tvekan så tror man verkligen på honom i Vigo. Han har tagits emot riktigt bra, så att han kommer få chansen. Och det han har gjort hittills har sett bra ut. Han jobbar svinhårt i varje match, så det är kul att se. Härligt med lite rapport om John Guidetti. Ja, det vill man ju ha ju. Man vill ju ha lite bilden av Guidetti, hur det går för honom. Han är alltid populär i sina klubbar, känns det som. Inte i Stoke kanske. Men verkar han akklimatisera sig med livet kring liksom i Celta Vigo? Absolut. Han verkar trivas väldigt bra. Tycker om staden väldigt mycket. Det har varit otroligt varmt nu i november där också. Så det verkar han tycka om och tränar som sagt hårt och kommit väldigt bra in i laget. Redan blivit den där förluren som går runt och skojar med allt och alla. Även om spanskan inte riktigt är där än, så sa han att han börjar förstå mer och mer vad de andra säger. Förutom när det gäller Nolito då, som har en andalusisk dialekt som han säger ingen förstår.